Hej! Välkomna till dagens video. Idag är den 12 december. Alltså det, vi är inne 12 december. Det är 12 dagar kvar till julafton. Det är halvlek! Halvtid, vad man ska säga. Alltså, oh my god. Yay! Tänder vi dagens ljus? Tänd då! Så, nu är det dags. Brinner. Så öppnar vi dagens lucka, det var den 12:e sa jag. 12. Fruppe. Oj, nu kom den här. Då fick jag en typ premie hjärta, typ en kaka med hjärta. Och det är för lite choklad som jag alltid säger. Men det gör jag inte. Det ska bli mycket choklad. I dagens video kanske ska ni få ett tips på hur ni kan få julklappar att se lite bättre och lite finare ut som. Så här ger ni lite extra. Tips. Stå då! Tomten har blivit. Men för att ni ska få de här så måste ni ju kolla in dagens video. Ja, så det du behöver i den här videon är en sak att slå in. Presentpapper. Presentsnöre, tejp, sax, penna och lite snöre till och stämplar och allt. Ni ser mer när det kommer. Det första du får göra är att slå in det du ska göra. Och jag sätter alltid en tejp mellan paketet, eller om det går, mellan paketet och pappret så det sitter still när man viker det. Sen viker jag kanten lite så det får den här lilla snygga kanten som ni ska sätta en tejpbit där. Sen viker man in kanterna. Varje sida viker ner, sen viker du in kanterna. Så du får den här lilla extra saker man ska säga. Och då viker man lilla toppen på den. Och viker upp den och sätter den med tejpbit. Just det, alltid en tejpbit i mitten. Och jag har erfarenhet att det inte brukar räcka. Då sätter jag alltid en tejp på vardera sida. Men om du har problem med det här så kan du ju be dina föräldrar att slå in någonting sånt där. De kan hjälpa dig. Om du inte, det är deras julklappar du ska slå in. Kanske lite dåligt. Så du bara gör det på andra sidan också. När det är färdigt så på det här första paketet, det är 4 tips ni kan få. På första paketet tog jag mitt vita snöre. Det här är köpt på IKEA. Och tar fram lite längd på det så drar det runt. Och där drar jag ihop snörena så du ser den här drar ett åt varje håll. Och där uppe så gör jag en helt vanlig rosett. Eller först klipper jag av tråden. Och så gör jag rosett av det som finns kvar. Och så till att båda trådarna är spända. Så blir den spänd. Och så är det bara att se till att göra rosett. Jag vet inte hur jag egentligen gör rosett men det blir rosett och jag, det är typ det enda steg jag sätter på. Sen kanske du tycker att snören är lite långa, då kan du klippa av dem i den längden du vill ha dem. Så till att allt är åtspänt. Så du får bra. Sen kan du ta en sån här etikett, en juletikett. Och skriva vem den är till. Och bara sätta fast den på paketen så man ser vem den tillhör. Jag tycker det här, i alla fall med det här bruna och det vita och sådana här juletikett blir väldigt snyggt och enkelt. Sen så till nästa paket så har jag köpt julsnöre och etiketter på TGR. Då tog jag bara det här snöret och drog det likadant runt som det förra. Men det här var brunt snöre på ett rött papper med tomtar. Sen gjorde jag de här som jag köpte på TGR. Så att jag kryssade bara vit sån här. På den ena man vit och de andra har jag tagit såna här stämplar. Jag vet inte vart jag fått de här. Jag köpte eller fått de här ifrån. Men så här stämpelsvamp typ som är svart. Trycker bara dit dem och julmotivet. Och limmar fast dem på den här etiketten och där skriver jag vem det är till. Så innan jag har gjort en rosett på paketen så sätter jag fast den här lilla vem den är till.
juletiketten, man ska säga vad det heter. Se till att den sitter fast innan jag gör en rosett. Här är lite problem med en rosett, så ja. Och då är kanske snören är lite långa också. Då är det bara att klippa av dem i den längden du tycker passar. Ser du, det här tycker jag är väldigt fint. Och de här etiketterna tycker jag är väldigt fina. Och då får man göra som man själv känner och tycker det är fint. Till nästa tar du ett julsnöre. Eller ett julsnöre, paketsnöre. Vi hade paketsnöre hemma som var rött och stod god jul på. Och det var lite gulligt också. Då tar du ut en längd och klipper den på hälften. Och de två bitarna du får klipper du även på hälften igen. Och du får göra hur många bitar du vill. Men sen har jag köpt en sån här på typ... Jag vet, den går att köpa på Ica, men jag köpte min på Biltema. En sån här som man kan dela paketsnören på. Så du får som trassel som ni ser här. Då är det bara att dra ut alla, för min fastnar lite, ser jag. Bara på typ ena. Så att de drar ut så här, och då gör du det med alla. Se till att du har en liten bit i början så du inte drar på hela. Så du kan spänna fast den, eller sätta fast den på sen. Så gör du så här med alla och bara tryck dit den och dra. När du har dragit alla så samlar du ihop dem till ett samma. Och sätter dem på paketen. Fixa till lite så de sitter ihop som en liten boll typ. Och väljer en juletikett. Och nu tycker jag passar min juletikett på det här. Vem som ska få den och vart. Och så sätter du ihop alla snören med juletiketten. Och gör som en liten boll som sitter ihop där. Lite fint. Här går du fixa lite själv och blanda färger. Och lite som du själv tycker passar. Och till den sista jag ska göra. Tar jag bara ett vitt paketsnöre. Och drar... Som jag gjort på de andra första två. Gör en rosett runt. Eller ja, gör sådär fyrkantigt runt som man brukar göra. Sen gör jag en spänd. Se till att den är spänd och gör en rosett. Alltså det här paket, eller det här presentpapperet som ni kollar sen på det här paketet. Så det är så fint och stilrent och jag bara gillar det tillsammans med det vita presentsnöret. Jag bara gillar, älskar det. Och det här kanske ni redan vet om hur man gör, men man viker saxen på mitten och drar paketsnöret åt ett håll. Om man har otur så kan det bli att paketsnöret blir ännu åtstramigare, men om man tar åt rätt håll så blir det så här, drar ihop sig. Som ni ser att det gör här. Men se till att ha en vux, om du är ganska ung och ovan och sånt, se till att ha en vuxen så kan jag visa dig och hjälpa dig. Sen tog jag den här som jag hade bara vit på den här etiketten. Bara helt vanlig vit. Och skrev god jul. Och vem som skulle få den. Och då hade jag bara dragit igenom ett av de här eller snöret som jag fått ifrån, köpte på Tigga. Och sätter det i ugglan, när man ska säga, till rosetten. Och där gör jag bara en vanlig knut. Så den sitter fast. Tycker jag är lite fin ändring ifrån vanliga sådana här klisterlappsskyltar. Så man kan blanda lite och hur vilt. Ser ni hur alla de fyra tipsen blev? Hoppas ni också tyckte de blev bra och ni kanske följer något av de här. Så de som ska få era julklappar blir glada. Hoppas ni fick någon inspiration. Då har ni sett hur ni får lite tips på julklappar, blir lite finare. Och i morgondagens video ska jag ha de här. Vad är det här? Pepparkakor i dummer. Imorgon är det en challenge. På tredje rött. Så är det bara. Men du kan gilla videon om du fick lite tips på hur du kan göra dina julklappar lite bättre. Du kan prenumerera så du inte missar morgondagens klipp. Eller klippen där vi fortsatt ända fram till julafton. Som ligger i din nyhetsvärld. Och nu börjar det här klippet dra sig mot till slut. Och tänk på
att det händer mycket bränder nu. Så ni måste ha släckt era ljus innan ni lämnar ett hus. Eller bara köksbordet. Så gör med den känslan. Så är inte ert hus brinner ner. Nu släcker vi bort. Det är mitt. Jag släcker mitt. Så ses vi imorgon. Hej då!